96, 97, 99, 100. Nu kommer jag! Ha! Innan vi flyttade hit var det mycket enklare att leka karamma. Ja, alltså det är ju bra träning för barnen att hålla på så här. De får ju verkligen springa av sig. Men det blir att de får leta ganska länge efter han som har gömt sig. Jonna, Linus, ni kan komma fram nu. Det är inte roligt längre. Jag jobbar hemma några dagar i veckan. Jag gillar verkligen att kunna sitta här i lugn och ro. Men det är lätt att fastna med blicken på horisonten. Det är synd att klaga, men man blir liksom inte så produktiv. Har du sett John och Linus? Nej. Det finns ju en hel del rum att välja på nu när vi bor så här.